2458 att tillverka x-enheter av en vara kostar k av x kronor där, skriver där, k av x är lika med 23 000, multiplicera med e uppe till 0,02x. Det vill säga, säger om x är större än 0 men mindre än 150 eller lika med 150. K' ger hur snabb kostnaden ändras per enhet vid tillverkning av x-enheter, vilket också kan kallas marginalkostnaden. Bestäm marginalkostnaden då tillverkningen är 100 enheter, ska vi titta. Har vi K, prim först. Har vi 23 000. Multiplicera med 0,02. Multiplicera med E upphöjt till 0,02x. För enklare vis har vi 23. Multiplicera med 2. Om vi tar bort den här nu då. Så 460. Multiplicera med e uppe till negativ 0, nej inte negativ 0,02x menar det. Okej, så har vi k av 100 nu då. K prim 100 menar det jag. Så har vi 460 multiplicera med e uppe till 0,02. Multiplicera med 100 och den här blir 460. Plus har en e upp till 2. Det. Den där är exakt svaret. Men 460 multiplicerar med shift ln så får vi e upp till 2. Eller bara 2. Så får vi 3399 kronor per enhet. Eller per styck. Så den ökar med 3399, marginalkostnaden då.